Det är vi aldrig och landet just nu, men så är några perioder där till detta purasta borster. Vad är det som händer? Ja, det är nog där vi får några grodskar alltid. Det är för jag har en väldigt starka strickspelare som verkar när kommer för en helt annan väl, men alltså det skapar öl plats till hinner att då väl spela. Det är nog det som händer. Vi får utrustningar bara och vi bränner några kettlar. Ja, det har varit chans att ta ett här 2 mål 5 man löt där. Det har några chanser att komma och bara ja. Ja, det tar helt till att Malmö så att fick rekord vill säga. Han kom in och räddade dem i Malmö. Det ja, det alltså här har vi så nästan att avgöra det. Vi bränner tror jag 100% chanser här. Vi kommer lätt att åta vi 2 mål alltså. Och för det så kanske sitter ni i hötten och att det. Ja, så vill jag inte. Så vill jag inte. Har det väldigt starkt och hvis man klarar utnyttja det här så kan man känna med dem. Det ser ut som nästan är en klassa för kemi, resten ströjs om mittfinalplatsen. Vi är till att Chile tar på så mått att la veta kanske det man inte ska räkna via fast det. Det var hade först det så det kanske var bonuspoäng klockan eller så man. Ja, nej jag vet inte det är några klasser. Det är ganska nödvändigt att ta fram men det är så där. Men det klarar där hvis du kommer i en final mot dem. Ja, det kommer gå klar ja.